Ja. Vi behöver inte synka, vi bara köra. Ja, vi kan bara köra. Ja, vi kan bara köra. Jag vet vad det här är i alla fall. Berätta. Det här är en quick hit på spelet Lords of the Fallen. Stämmer bra, Lords of the Fallen. Eller Dark Souls 3. Ja, eller Dark Souls 3 Light Edition. Typ. Det är det som är grejen med det här spelet. Att det ska vara, det är ungefär samma action-RPG-stil som Dark Souls. Du har vanliga attacker, hårda attacker, sköld och svärd, eller... Men det var det första du gjorde när du fick handkontrollen i handen. Så gick du igenom och kollade hur man styrde karaktären. Ja. Och då sa du, fan, det här är Dark Souls. Det känns jätte Dark Souls, det är utan tvekan. Men mer än så tror jag inte att det är. Vi kollar här. Character development. Läser du ofta sånt här, Peter, i spel? Jag försöker skumma det lite, men det här verkar vara typ... Här. Inte din grej? Nej. Alltså, ska, då kan jag erkänna en sak nu i den här kvinnan. Vi har ju så här hyllat Sunset Overdrive och tyckte det är skitkul. Det var ju alltså... var det efter sista bossen? Jag tror fan mig att det var efter att jag hade liksom klarat av spelet, ja, som jag började förstå systemet med amps och hur man uppgraderar vapen och sånt, ja, i det. Vilket så här nu i efterhand hade varit lite... Det hade varit bättre om jag hade förstått det från början. Men fast det visar på att jag kanske är mer en hardcore gamer också, att jag liksom inte... Du är in it for the gameplay. Jag levlar liksom inga vapen eller någonting. Nej. Förrän jag har klarat av sista bossen. Ja. Du är nya powerplayer. Ja, ja. Tobbe, det har jag sagt förut, Tobbe får se upp. Han sitter och har på en massa löjliga stats och grejer. Ja, exakt. Och får uppgradera skit. Fuck that. Vad bestämde du för nu då? Det där var bara en genomgång utav det där, så att det verkar som att jag... Men det ramlar ju sönder grejer. Ja, det är en checkpoint-grej. Ja. Men jag har inte fått någon poäng. Nej, du har inte fått någon. Ska du berätta vad du spelar för... man fick, när du startade spelet... Mm. Fick man... Nej, det är en färdig karaktär, eller hur? Ja. Det handlar om en snubbe. Exakt, Harkin, ja, eller vad han heter. Och man får välja tre olika sorters... Ja. Karaktär. Man kan spela typ en cleric priest, eller en fighter, eller en rogue. Då om vi ska använda. Alltså det är ju typ backstabbing, smyga tjuv, eller en präst med... Välj alltid fighter. Ja, du, är du barbar? Alltså, spelade du pappersrollspel? Ja. Då var du alltid barbar då, eller? Nej, det var fighter. Oftast fighter. Kör lite rogue, kör lite mage ibland, men alltså jag går oftast i fighter. Ja, men för mig är ju fighten barbar. Ja, barbar just när det gäller rollspel, då har de lite mer vildsint och har inte lika mycket rustning på sig. Fighter har och minst kläder också. Ja. Så är han fiende. Så kan man... Approach the infested slowly. Infested? Okej, okay, är det lite Dark Souls blandat med The Last of Us? Ja, det gick ju sådär, ja. Det är någonting som jag har ogillat. Jag har börjat anamma det mer och mer. Det här när man ser hälsomätare ovanför fiender. Ja. Jag har ju som en slags avsky till rollspel. Ja. Som bekant. Och för mig är det rollspel liksom, när man ser hälsomätare. Ja. Det är bara bossarna som ska ha hälsomätare. Inte andra fiender. Men jag börjar mer och mer gilla det. Det är någonting som mer och mer kommer i spel. Det har väl varit en på väg upp nu då, jag menar med ett spel som Borderlands och Destiny. Ursäkta mitt tjat, Sunset Overdrive har ju det också. Apart from that common goal, they were very different in every possible way.
three statues were built for them on the square of the judges, displaying the distinct paths they have taken. These exempel, statues hold a secret, as if it were their heart, but it is retained by the stone. Only the shard of heroes could make that heartbeat, and only an unearthly force could tear it out. Så lägger man det på dem som har mycket hälsa och sen så finishar man de andra. Ja. Man kan bli mätt. Det är vad man ska göra. Jag är ju lite åt det hållet. Jag är lite grom och vi ser här så får jag ju spela. Det är lite mer så här som Knights i Dark Souls. Det här verkar vara lite mer så special. Jag gillar att det ser så här tungt ut. Ja. Nu vet inte jag riktigt vad storyn är. Men för att vi höll på att joxa med din recording-grej när jag har missat storyn lite. Jag är helt färsk här också, så jag har inte spelat här. Och vi har inte sett in. Nej, vi minns inte något. Men så... Vi kan kolla det på YouTube sen. Ja, det kan ni som tittar också göra. Ja. Men det verkar vara en så här lite generisk fantasyvärld fast ganska grim dark. Tydligen så är lite grejer med världen att det är ett ställe där inga synder blir förlåtna utan allting bara hamnar på ens kropp som tatueringar. I alla fall för den här snubben. Någonting sånt. Men det är ingenting du har läst till det? Det läste jag. Ja, för det är det som är grejen. När jag fick hem det här i Svampriks brevlåda, då visste jag att jag var stor chans att det skulle ligga på min halva. Och en vän, kollega till oss på en annan spelsajt hade lagt upp en bild att han hade fått hem det. Då tänkte jag, men då lär det ligga i min hall också. Men jag hade inte en aning om det här spelet. Jag tror inte ens att det står... Vi har ju en utskickslista. Ja. Där det står vem som ska recensera vad och sådär. Det här spelet stod inte med på den. Det smög sig på lite. Nu fick jag... okej, cleric armor. Tror de gjorde det på flit? Kan ha varit. Who knows? Ja, men för ofta sådana spel... För då blir det en buzz omkring det när det kommer. Om det är ett helt okej spel som är ganska bra. Istället för att liksom gå ut och säga, nu kommer det här spelet. För hade de gått ut med det här, då hade folk bara avfärdat direkt som jävla Dark Souls-klon. Skit i det. Nu håller man det lite under radarn och så kommer det och så börjar folk spela det och gillar det. Och så börjar det pratas om det. Jag tänker Singularity till exempel. Ja. Typexempel. Så man inte fattar någon, alltså vad är det här för spel? Och så bara, okej, det känns Bioshock, men det här spelet är fan bra fast på ett annat sätt. Ja. Men hade Activision bara, kolla vad vi har, Singularity, då hade folk bara, men fan lägg av, vi har Bioshock, vi vill inte ha det här spelet. Ja, ibland får man vara lite strategisk i sin marketing. Mm. Det är lite orolig nu, jag tycker att jag spöade första bossen där precis innan vi började spela in, så tycker jag att jag borde fått någonting att levla lite med. Men... För att jag har kört 20 minuter, det kan inte bli så jävla upplevlad. Ja, det brukar vara efter en tutorial brukar man få. Aha. I rollspel. Oj! Utomhus! Ja, och varför? Ännu mer Dark Souls i vinter. Så det känns verkligen så. Där står en till smitta. Långdistansvapen? Nej, inte fått den, men det börjar komma. Ja, men är det någonting som kommer komma? Har man det Dark Souls? Jag tror jag... Och vi jämför. Ja, idag har man det Dark Souls. Tillvågar det? Ja. Fanns det? Jag är inte säkert. Men vad heter det? Fan, du har ju varvat Dark Souls 2 tre gånger ju. Halvvägs Dark Souls 2, då kämpar det verkligen. Det är det som är lite kul med det här tycker jag. Att marketingen är också att det ska vara ett snällare spel och inte vara så bestraffande. Man märker ju det. Åh, herregud, på tal om bestraffande. Ska jag behöva tasken här? Jag behöver dricka lite här. Kanske inte han. Det ser snyggt. Ja visst, absolut. För det låter proffsigt att säga, för det här spelet ser snyggt. Okej, jaha, titta, jag saknade rullningen. Jag sitter och väntar på den. Jag saknade den när jag... Hur kom du på den då? Man trycker på X till den. Jaha, bara. Men du, alltså,
när han får en träff direkt på din sköld, förlorar du hälsa ändå? Lite grann. Ja, visst gör du det? Ja, han slår väldigt bra. Inte nu. Men för ibland när han står på skölden så blir det liksom att det blir lika blodstänkt från dig i alla fall. Ja. Där. Jag tenderar verkligen att bara mata slager om såna här. Speciellt vid flera till när det kommer mycket fiender. Då vill jag gärna ha ett system som är... Eller Shadows of Mordor då för den delen. Vad heter det? This Just In. Ja. Från våra kollega Linus Svensson. Ja. Han sitter ju med Evolve-betan som startar idag. Var? Eller idag torsdag då. För Xbox One spelare imorgon. Idag fredag. För PS4 personer. Bara meddela att jävla skitspel. Jag dör hela tiden. 0 av 5. Aj då. Det ska... ja, han... Det är långt kvar. Ja, det är ju februari. Och det roliga är att liksom jag slängde på det på Linus idag. Han fick det samma dag som han fick även från Halo Master Chief Collection. Men han behöver ju spela betan eftersom den håller inte på så länge, så det måste han ha prio 1. Han är lite bitter och sur. Det är som han ofta är. Ja. Och nu är det ju fredag när det här ligger på svampriket. Jag vill passa på att säga att förhoppningsvis är det nu folk som är i Kista när de, och så tittar de på den här QuickTitter på sin iPhone eller Samsung eller någon annan smartphone, vad som helst. Ja, och då får vi säga att jag och Peter och Tommy och Linus är också där. Så leta upp oss och kom och säg hej. Det är någonting jag har fått tweets idag, ja, Peter. Ja, vad kul att du kommer dit. Om jag vågar så ska jag komma fram och säga hej. Kan folk sluta upp med det? Ja, du är lika mycket känd. Nej, fan. Jag är lite mer känd. Du har ju lite sidoprojekt och sånt där. Ja, fast det har jag, fast de som lyssnar på sidoprojektet gör ju det. Men nu pratar jag om Tobbe och Luddes podcast. Finns på Tobbe och Luddes podcast ska vi göra. Tommy och Luddes podcast. Tommyochludde.se finns det. Gå in på iTunes, sök på Tommy och Ludde. Ja. Ja. Det är inte därför jag är känd. Det är ju svampriket som är... Definitivt, ja. Jag tycker. Du vill lika mycket svampriket Peter som är svampriket Ludde. Ja, nu är det. Ja, definitivt. Men alltså, nu ska jag säga, experience you earn for defeating enemies remains with you until you decide to store it or die. The more you carry, the higher rewards drop from fallen falls. Okay. Still, if you don't want to lose, store an experience. Men vadå, det är en sån där sten igen. Hold the L2 to store the experience towards spells or add. Då missar du någonting vid första stenen alltså. Jag sitter här och vill gå vidare. Jaha. Det här är min första co-op quick tip. Ja, det är det. Press if you don't want to bank your... Bank your... Jag har lite mer rutin på det här. Ja. Jag brukar göra det, eller brukar. Jag gör väl bara med Tommy. Och vi är så pass rutinerade så vi... Spelet kommer i andra hand. Vi har ju fokus på oss. För jag tycker det känns lite obekvämt. Lite obehagligt. Jag känner det olustigt emot när du är så fokuserad på spelet, Peter. Jag är lite koncentrerad. Fan. Och det känns som att jag inte betyder någonting för dig. Ja, oh, men. Kolla, nu bara matar jag på attribute points bara från min... Men då missar du vid förra stället. Ja, precis. Men alltså, då är det så att jag kan antingen lägga dig spell points eller attribute points lite här och där. Och vad är skillnaden då? Nu kan jag gå in och... Rage då. Det är du. Rage. Prayer får man ta en. Jaha. Vänta, jag är på fel ställe. Där har vi. Här kan jag öka. Strength. Så nu blir du lite starkare. Ja. Uthållighet. Except, då är de höjda. Right, så att man... Det är lite konstigt tycker jag, att man har... Att man måste gå någonstans och sen bara, nu har du
experience ligger i molnet. Och så laddar du ner experience från molnet in i din karaktär. Men the cloud services. Men då har vi kommit på att du missade. Ja, jag missade i början. Okej. Okay. Så ni som satt och var asfrustrerade över min dumhet i början där, ni kan ta chill the fuck down, för jag har koll på skiten nu. Men du gjorde det på flit, för du sa hardcore. Du kommer ju bara köra varannan. Ja. Ja, inte levela upp varje gång, utan bara varannan. Bara varannan. Lite svårare. Ja, precis. Men jag är inte lika cool som du. Nej, precis. Som vi gör efter sista bossen. Oh! Det var en ny fiende. Ja. Som har sköld också. Oj! Aj, jävlar. Den där snygg har inte du gjort. Nej, han var lite dryg. Gör det till. Nej. Okej, ja, men det verkar vara när mera... Nej, kolla! Sådana gick! Fuck you! Nej, det där var snyggt. Ja. Var det mening? Ja. Det ser ut som att man får landa. Slå sen. Kan du öppna dem som sällan? Oj, stora fantasy-spaner. Öppnar grejer. Sten och kedja. Alltså, han är ju skitsnygg. Ja, det är ett vackert. Men det, alltså, ska jag säga, det är lite väl mycket ljuseffekter. Du ser här bara strå. Där har vi lyktan. Vitt ljus där. Och här uppe solen. Är det bara för att man kan? Och så skit på skärmen. Det känns... lite så överkompenserande. Jag fick ju lära mig en sak idag i våran svampriket chatt. Mm. Hur är draw distance i det här spelet? Det är ju inte ett open world spel på det sättet. Du ser det här, alltså du har ju en skybox som är i botten. Allt där runt är ju... bergen är inte modellerade. Nej. Men som vi ser, som du fick lära dig om att draw distance här i Sunset, det är ju att du ser faktiskt ställen där du kan sticka till. Att det här 3D-modellen är jättelångt. Ja. Så det skulle vara de här var modellerade, de här bergen. Man hoppar ner här och springa dit. Men till mitt försvar är det att det är absolut ingenting man kan sitta och repetera över när man spelar Sunset Overdrive. Nej, kan inte. Det går ju. Men jag uppskattar att du, Niklas, tittade på min quick hit, om du även tittar på den här. Det är jättekul. Det är första gången som du har skrivit att du har tittat på någonting jag har gjort på svampriket. Så han är sin karaktär. Ja, men han liksom, you att han liksom help me. Känner att han är ett steg högre, lite bättre. Spider venom. Snicklas, it lite burns bättre. Like Adir himself touched it. Rip wound and set the poison out. Too late. It already spread. There's only one way to stop the venom. Separate the poison limb from the body. You want me to cut? You're a madman. You'll see the judge's sin then. Med prison face tattoos har suttit inne länge. Gud. Ja, alltså, det lovar jag. De har ju tänkt... And your head be it. Han ska hugga handen av honom. Var inte tvungen att göra en sån här cool flourish. Innan så här. Thank you. Så man är den här jävla snubben i... I owe my life to you, stranger. Han bara, skyrre. Wait. You're not one of the monastics. The markings on your face. A gift from the court. Det är okej, för han är högerhänt. Please. Det är lugnt. Put the axe down now. Jag har bara en arm kvar. Put the axe down. I need to get inside the main building. I'm looking for Antanas. Antanas. Han har fått lepra. Vad heter det? Spetälska. The gates have been sealed as soon as the Rogar started swarming in. Nej, men it's now impossible to get inside. Jävla dumt att vi inte. And even if you would, don't know if you'd find anyone alive inside. The sky rained fire and something has crashed into the tower. I think the square of the judges is the only possible way to enter the citadel if it hasn't been already destroyed. Maybe you'll find a passage there. Men hade du koll på, du läste, du var ju spelkonist och läste på fodralet. Utvecklade något sånt där, var det någonting vi hade koll på? Monk here. Yes, men däremot, det kan vi ju berätta. I see the irony of the situation. Man fick ju med soundtracket. Ja, soundtracket är en skiva i retail-versionen. Ja, och det kommer fram till att det berodde på att det är Knut Haugen, han som gjorde musiken i Age of Conan bland annat. Väldigt bra orkestral musik, så där har vi ett stort... Vi har inte hört, det har inte varit så mycket musik än.
Men Lords of the Fallen soundtrack. Kolla om det finns på Spotify, jag vet inte. Kanske. Ja, känns inte så viktigt. Ska vi låta ut det i QuickTiteln? Varför inte? Ja, vill ni vinna Lords of the Fallen soundtrack? Så ska ni skriva i, för då får vi se om det är några som tittar på det här. Vad ska de skriva i? Okej, det är som först gör. Nej. En gåta. Jag har ingen gåta på luften. Ska jag googla en gåta? Jag googlar en gåta. För då kan ju de googla svaret. Då kan de googla svaret. Ja. Det tänkte du till där. Det var ju fan bra. Skicka ut 10. Ja. Kom. För att vinna soundtrack. Eller du kanske vill behålla. Nej, det har jag inget. Jag undrar hur länge sedan det var så jag stoppade en skiva i någonting för att lyssna på musik. Det ja. Det är så jävla länge sedan. Men kan inte du sakna det lite? Oh! Har du dina 3D7 kvar? Vad har du kastat då? Ja, det var så länge sedan. Men har du kastat dem? De har hamnat någonstans och förmodligen någonstans. Har du sett mina CD-skivor hemma? Du har en del. Ja, jag kan inte förmå mig att kasta dem. Jag var så ung fortfarande. Jag var typ 14-15 när jag började lyssna på Napster. Ja, jag skulle vara glad över att jag inte sitter med vinylskivor. Fan, mycket annat. Det är för att vi inte träffats på ett tag. Nej. Vad fan, okej. Du ska. Jag skulle låsa. Spindelnätet såg inte ut. Kolla! Det är sådana här charge då. Det verkar vara... Skulle jag haft ork, då skulle jag lagt till ljudet när man öppnar kister i Zelda där. Ja. Ah. Men det orkar inte jag. Weapon. Ett vapen. Butcher. Persistent. Ett lila greatsword. Nu jävlar. Ja, det har du fått. Men vet du, är det sån här... Det är från första bossen. Ja, men är det såna som kommer gå sönder sen eller har du dem forever? De har man forever tidigare. Det är så starkt. Men du tror att du har det där är ett svärd du har nu? Ja, så, okay, det är det, för jag fick det från bossen där, så ja. Det är ju... För så funkar det ju i Bayonetta också, då får du också vapen när du har tagit liksom minibossar och bossar, då får du ett vapen med dig. Okej, okay, ja. Men det har, du har bara det en liten stund. Ja, ja, det är verkligen inte vad som det är förbrukat. Det stod att find Castle, he's alone and wounded, find him important. Han ser ensam och skadad ut. Ja, det är han i och för sig också. Det är mitt fel. Jaha. Men är det kanske en sån här skit? Måste... Har du ingen så här Dead Space? Nej, jag tror att det här är så här drygt God of War-grej. Att man klarar det. Det där gjorde du bara för känslan. Ja. Vad hände då? Jag tyckte jag gjorde det. Ja, jag missade. Vad är det? Vadå? Ja, där kunde du... Här kunde du... Ja, du gjorde det. Ja, lite långsamt. Lite kraft. Det är precis som Dark Souls och så här. Att man slår ju långsamt. Powerplay. Hey,
guy. Han blockar. Jag trodde du dog där, men du var en rullning alltså. Ja. Nej men, där tyckte jag inte att han träffade. Nej, tycker inte jag heller. Orättvist. Nu ska vi se då. För början från allra första början. Utan någon vapen. Om det hade varit Dark Souls. Här. Så det han gjorde såhär, när han slår sig på skölden, då tänker jag hockey. Alltså ishockey. Ja, ja. Förstår du vad jag menar då? Förstår du vad jag menar? Okej, okay, man ska skriva vad jag heter egentligen, för mitt namn är inte Ludde, ja. Och från vilket land du härstammar ifrån. Ja, men det vet ju alla. Ja, men de två sakerna. Den som först gör det vinner Lords of Fallen Soundtrack. Om det är en jävel som jag ska skriva. Nej, nej. Men det är väldigt många som vet vad jag heter egentligen faktiskt. Ja. Du nämnt ju titt sånt där. Så en trog Quid kommer ju garanterat skriva. Är det bara de här två hjälparna här? Nej, men... Det är en spanar också, det är väl... Ja, ja men de här... Ja, hade han ihjäl sin? Ja, men nu är du inte ute på bron. Nej, man fick börja om på... Ja, men då var det ju kampen. Ja, det är min frenetiska knappsmattan. Jävlar vad han gör. Och nu får du. Men jag vill ju, nu vill jag faktiskt. Här är yxan. Vänta, vi ska kolla här. Butcher. Power, energy, weight. Det väger mindre, vilket än svärdet, vilket. Ja, det här var ju bara en jävla. Den går du i. Ja, men nu när du dog, känner du att det var ett helt okej avstånd att dö? Det här kan du göra liksom, utan att bli frustrerad. Det tycker jag. Men nu är det till och med så där uppe att där jag dog så ligger min experience. Väntar precis som återigen idag också. Jaha. Det verkar inte riktigt vara så... elakt bestraffat. Det är inget annat som kan vara det här. Nej, precis. Det är inte så att det försvinner. Dör jag igen så... Men... Men gillar du det? Gillar... Eller... Att det är lite lättare, ja. Jo, men du älskar det även då. Ja, men det är faktiskt av... Ja, alltså... Alltså, hur väl komponerad liksom från. Det är verkligen bra. Det blir jämnt, helt enkelt. Men spel svårighetsmässigt. Här ser jag till exempel, jag har fått tillbaka när jag dog. Mm-hmm. Så att nu kan jag, ja, hela mig. Men, för det kan vi sticka under stol med. Det är allmänt känt att jag är dålig på tv-spel. Det är jag också. Ja. Men ändå sitter vi här och gör videos på en av Sveriges största. Ja, det är så jävla brett. Man behöver inte vara lit. Nej. 1337 känns så jävla 2009. Mer barnvänligt. Undrar om det också... Det har de ju, det är också medvetet. Det är fan... Det här spelet kanske också är lite smart. Förstår du vad jag menar? De har ju verkligen tänkt, vad ska vi göra för spel? Med Dark Souls.
Ja. Men vi gör som det är lite lätt. Det är ju lite The Dark Souls bug. Ja. Men de som... Fast du gillar ju Dark Souls i och för sig. Fast de hardcore Dark Souls... Folket lär tycker att det här är piss och skit. Ja, de lär väl tycka att det här är... Eller? Om man spelar i Dark Souls för att man är en viss sorts... Vad i helvete? Mattis, jag vill inte spela Destiny. Vi jobbar, Mattis. Oh, now we're talking. Oj. Now we're talking. Det är lite amerikanskt också. Nu kommer, vänta, nu har han ju tagit, nu har han inte sköld än. Gauntlet Freddy. Varför kan jag inte styra min karaktär? Nu har ju du någonting annat där. Vad kan du göra med det? Är det en slags sköld? Sköld mot den där helt enkelt. Kommer du kunna blocka mig? Ja, men längst ner, gå ner, nej, höger. Magic Gauntlet explosion, ja. Okej. Okej, men jag har en magic. Vi kollar in på options här. Du, jag har ju spelat. Nu fick du den där och det blev en grej av det. Du fick ett trophy och shit. Ja. Du kommer möta en fiende som du måste använda här på. Tror du det? Mm. Det tror jag. Som sagt, jag har spelat en hel del tv-spel. 45 i år. Nu ska vi se. Projectile blast explosive. Nu borde jag skjuta projectile. Vi gör det igen. Så jag tänker. Ja, jag kollar. Psycho Gauntlet, Psycho. Ja, men Psycho, press the Psycho spells, hold use. Då är det ju. Jag tycker att du borde hålla in cirkeln här, vilket jag gör. As if one wasn't enough. Mighty Antennas. Nej, vad i helvete. My research is over. I dare to claim that this grot does only one thing, but it does it rather well. It eats hatred like a hungry lion and spits it out like a dragon spits fire. Its bearer can wield it like a horrible weapon, but his soul must not be pure. A shattered soul will make the most out of this device. Den där yxan var ju grym. Ja, bra. Men bättre än svärdet. Ditt, alltså ditt svärd från början. Nu händer någonting. Jag kanske inte kan använda det för att jag är... Nej, men det blev en grej att du fick det. Jag tror att det spelar ingen roll vad du kommer med för karaktär. Det var ju liksom en... Och så fick du en trophy för det. Det är nu du ska skjuta. Ja. Jo, du håller i L-siktknappen. Nu gjorde du något. Där. Not enough magic. Fuck! Du slösar det in i väggen. Ja, jag slösar in i väggen. Out of water. Fuck! Nu verkar du bara vilsen. Ja, Gauntlet ready, okej. Okay, nu jävlar. Nu får jag inte markera honom. Nu så. Oj! Den här handsken alltså. Projectile. Kanske bättre att använda. Nu då? Not enough magic. Är det den lila? Den lila tickar på här. Ska vi stå här och chilla lite? Ja. Stå här uppe. Gick det bra att jobba idag eller?
Ja. Kom igen, Gauntlet. Nu. Nu är det. Tredje gången gilt då. Fuck you! Yeah! Det är inte rimligt att jag ska... Nej. Nu går vi upp och... Eller vänta. Vi tar hans. Men du fick en trophy för den. Ja. Det är liksom alltid något. Nej. Så. Jag tror inte. Ja. Kan du bli... Ja, ah, cirkulera genom alla tre. Ah, ja. Då så. Hopp! Jag gillar ryxan. Hopp! Skjut mig då. Hopp! Ja, ah, nej. Aj! Det är något jag tycker om mycket. Ta hjälp. Ja, spring upp. Kom då. Slåss, slåss, slåss med. Kom då, vägg. Här är jag slipper. Ja, just det. Det var ett, bara, alltså det är faktiskt ett otroligt jävla roligt avsnitt. This doesn't concern you. Efter de få jag skrattade. Och det är en sån referens som man vet inte hur många som tittar på det här som vet. Back off. Drop him. Don't drop him. Ja, men du, det såg jag. Vänta nu innan du väljer det här. Det såg vi ju tidigare att det kommer upp att du ska liksom välja hur du ska svara. Ja. Hur tänker du svara? Jag tror inte att de kommer släppa. Han är etablerad som en NPC här. Så nu är det mest... Vadå menar du? Alltså det är ju han. Nej, det är det inte. Han har två händer. Nej, men inte han. Det är fortfarande han som jag såg i början innan första bossen. Han verkar vara det här spelet Deckard Cain och något slag. Ja, alltså Obi-Wan Kenobi där borta. Ja, precis. Uh-huh. Så att, jag tror inte hon kommer släppa honom. Så, men vad skulle vara roligt att säga? Jag drop it. Don't mind me then. They're liars and worse besides. Okay. Not only did they steal my family brothers, det finns konsekvenser i det här spelet. But they've hidden the pathway. Okej, okay. Vi har Dark Souls. Vi har Diablo. Vi har Heavy Rain. Ja. Nu är hon min nya Deckard Cain då. Nu är hon okay. Nya Obi-Wan. Så jävla bra att du var helt säker. Ja. Du var helt säker. Ja, han är etablerad i narrativet nu efter 30 minuter. Har inte du sett Game of Thrones eller? This is monastery no women allowed. Because the friar stole from you. I always taken them for book. You sure those friars stole from you? I've always taken them for bookworms, not lifters. Don't be a fool. The men in here are just as twisted and corrupt as the people outside. Nej, nu vart det PS3-grafik. I bet Antanas, this savior, allows it. They've bled the villagers dry over the years. They think people forget that the truth gets buried with the bodies they helped create. But they're wrong. I know what they did. Jag vet inte hur det blev så. Så är det någon... droppare från... Nej. Nej, men så här har det varit varje gång när det har varit när de pratar med varandra. Då ser jag. No criminals allowed either, but here you are. If it's to be an inquisition, tell me about that constellation on your ugly face. I thought not. Fast manar körs. Ja, det gör de. Det är som en hjälm. En hjälm av blöt jakpäls. Ja, som hänger ur. Pathway. A door to places otherwise unreachable. Places that hold secrets, and secrets hold power. I was on my way there when the Rogar appeared out of nowhere. Why are you so sure it's still here? It's in the Book of Lineage, and the book does not lie. Suit yourself. Goonies 2. Det kunde varit frågan. Vi pipar ut den. Nej, du blir mer det orkar. Nej. Ska det sker en move maker, vad fan? Ja, nu ska det ljusa. Det
där kan jag säga att du uppade spelet lite. Det var kul med dialogval som ger konsekvenser. Ja, du kände det alltså. Ja. Fast frågan är ju om hon hade gjort det annars också. Det kanske var delat. Watch out! There are some freaks on your side of the gate. There are some freaks. Nu blev det en stark fiende mot en snabb fiende. Jag gillar det snabba. Han gör så jävla... Han sparkar. Den där yxa. OP! Ja, den ju, det gjorde ju stor skillnad igen. Jag såg inte det. Ah, ska vi kalla lite där eller? Ja, det tycker jag. Låt oss få den. Du kommer ju spela mer. Jag kommer spela mer och recensera det. Prata mer om det i Svamppodd också på tisdag. Ja, precis. Kanske inte så mycket, vi ska på GameX och få se mycket, men på söndag ska jag. Ja, och vi kan börja här. Det var rätt långt bak. Det är jättelångt bak. Och alla fiender. Okej, skitsmål.